Det regnar spelar inte så stor roll. Nej, för här är vi under tak, men ändå ute nästan. Och det är lite som jag säger, när man besöker museum eller som nu Väsby kungsgård, så är det inte hela världen som skulle regna. Nej, allt som oftast är det inne man vill titta på saker och ting. Ja. Vi har ju inte så mycket man kan titta på ute, annat än det här. Byggnaden kanske, och även minnesstenen borta på myntomten. Precis. Som inte syns på grund av pilen just nu. Men om vi tar det här huset då, det är ett lustigt hus, eller det är ett lusthus heter det. Lusthuset kallar vi det då. Ja, just det. Där kallar vi. Har du något att berätta om lusthuset? Det skänktes hit av Gertrud och Sven Karlsson på 90-talet. 99 kom det hit till Väsby. Och då byggde det 1900. Det är byggt 1895. Ah, ja. Är byggt. Sen har det stått hos Sven och Gertrud uppe i Kolarhagen där. Ja. Har gjort. Och innan det kom till Väsby så var det riktigt restaurerat och återställt. Ja. Faktiskt. Så har vi försökt bevara det. Ja, fint. Mm, det. Lite krusidur där. Ja, gamla målningar taket. Hur används det nu? Nu kan man hyra det om man vill ha några festtillfällen, som de där bollarna i taket. Ja, jag ser det. Det är några som har varit där. Ja. Vi tänkte ha lite sammankomst här med volontärer, bjuda på mat. Ja, just det. Så det, ja, man kan hyra det. Eller om det är vid bröllopstillfällen. Precis. Man vill ta fotografier här. Så. Absolut, och framförallt så har man då tak över huvudet. Men ändå en liten känsla av att man nästan på är utomhus. Ja, precis. Ja, det är häftigt. Ja, lite så med lusthusen. Innan vi slutar filmningen här så måste vi påminna om öppettiderna här. Öppettiderna, måndag till fredag. Ja. 1-6, eller till 4 menar. 13-16. Mm. Och visningarna, den första börjar klockan... Vi har guidade visningar 13.30 och 15.00. Har vi guidade visningar varje vardag. Är det så att man vill komma en större grupp utöver de tiderna, så är det bara att kontakta receptionen så bokar vi in någonting som passar. Det är snyggt. Då vet ni det som tittar. Välkommen till Väsby. Besök allt det fina och så träffa en trevlig tjej.